Tja, Marksnyman, och välkomna till ett nytt Erik-avsnitt. Fast en bonus, ett extra avsnitt. Det har inte varit ett extra avsnitt på hur länge som helst. Jag tror det var bara typ de första gångerna jag någonsin gjorde ett online-avsnitt som det kom bonusavsnitt. Men nu kommer det i alla fall. För att det har varit väldigt mycket frågor kring arenan, Dannes Arena. Så jag tänkte ta och beskriva hur sakerna här fungerar och så vidare. Så för er som inte vet, det här är en arena för två stycken personer att fightas i döden. Och så det fungerar på 90EQ, just den här arenan. Den här som heter Mooly Gang Fight Club egentligen. Jag brukar döpa virusen till någonting annat, typ arenaspelen och sådana saker. Bara för att det är lättare att förstå. Men den heter egentligen Mooly Gang Fight Club. Och här är ingången. Och ni ser att den här är som ett M. Det är för att det är Mooly Gang Fight Club. Så när man går in här så kommer det stå någon här och ta emot en diamant för inträde. Så det kostar en diamant att komma in till eventet. Och när du har betalat en diamant där så kommer du kunna gå ut och in flera gånger om du hade velat det. Men just för detta eventet så kostar det en diamant. Sen när du har kommit in här, då kan du antingen bara gå och sätta dig här uppe och kolla på Arena Gamesen. Eller om du vill ta betta på ett av de två lagen så kan du för det första läsa vad som står här. Så det står i lådan under lägger du din insats. Om du vinner får du ställa dig i vinnarkön till vänster av detta rummet. Så helt enkelt, jag beskriver de där grejerna, kanske lite knasigt skrivet av den. Men här har vi Mooly Gang Fight Club, ett game mode. Så här är vilka game modes som finns för deltagarna. Så två deltagare ska slåss i arenan. Deltagarna måste då först tillsammans bestämma vilka game mode de vill köra. Iron Knights, Legolas, Norrlands Extreme är de som finns. Och här står det Iron Knights är full Iron-rustning och Iron-svärd. Det betyder att båda lagen har det. Man kan inte kombinera två stycken sådana utan båda lagen har alltid samma. Legolas, pilbåge med pilar och full leather armor. Och Norrlands Extreme, fight med nävarna med bara en skinnjacka. Och sen har vi bettningssystemet. Ska vi se, åskådarna får satsa varsin summa diamanter på den deltagare som de tror kommer vinna. Då satsar man antingen på gul deltagare eller lila deltagare. Om till exempel den lila deltagaren vinner så delar alla som bettar på lila på den totala potten procentuellt beroende på hur mycket du satsade. Lite svårt sagt, men helt enkelt, satsar du mer så kommer du ta hem mer av vinsten. Den matematiska processen görs i ett program vid sidan av och det är det programmet jag visade i ett avsnitt en gång. 3. Om man ska slåss så kan man satsa valfri summa på sig själv. Det här är faktiskt en sak jag har fått mycket frågor om. Varför kan man inte bara satsa på den andra personen och förlora med flit så vinner du massa diamanter? I reglerna, som, och de här var uttänkta innan första gamesen till och med. Man kan inte satsa på den andra. Om du är med i spelet kan du bara satsa en valfri summa på dig själv. Du får bara satsa på dig själv om du är med i spelet helt enkelt. Men man kan inte satsa på sin motståndare. Att bara åskåda matchen kostar en diamant. Vill man satsa så måste man betala ytterligare 4 diamanter innan man får betta. Enjoy! Så helt enkelt, om du som åskådare vill ta och betta pengar på någon av de här lagen. Så går du till kistan i mitten. Plocka ditt namn, om du har ett namn här. Jag ska se om jag har ett här, Marcus. Jag hade plockat mitt namn och jag hade plockat en färg jag hade velat rösta på. Så låt oss säga att jag vill rösta på gul. Då tar jag gul och sen går jag till valfri sån här borta och väljer en låda. Och då lägger jag mitt namn i en sån här item frame så att man ser att det där är Marcus låda. Här uppe så tar jag betala en diamant. Nu har inte jag diamant på mig men låt oss simulera att stena diamanter. Här uppe lägger du 4 diamanter för att få överhuvudtaget betta på arenaspel. Så ligger inte 4 diamanter uppe så kommer Danne inte ta din bettning som är riktig bettning. För du betalar 4 diamanter till Danne för att få betta överhuvudtaget. Och här nere lägger vi vad vi vill betta, till exempel 60 diamanter på gul. Och det är skitsamma var de här ligger någonstans. Det är liksom, det är bara, han vill bara ha att man ser vilket lag den har röstat på och hur mycket diamanter. Och det är det som är hela grejen med det. Och efter det så kommer Danne stå på andra sidan här och plocka in alla scores från baksidan här helt enkelt. Och lägga in det i ett program. Och efter det han har lagt in det programmet, då kan matchen starta efter det. Så, efter de här är fyllda och man är klar och man har bettat och man är redo, då ställer man sig här uppe. Och man kan också betala 20 diamanter för att få vara med i VIP-tornet där borta. Vilket ni inte sett än, men kommer ske i nästa, kanske inte nästa, men nästnästa eller nästa
90 avsnitt så kommer de här arena gamesen med den nya grejen där ute ske. Och då tar jag och köper VIP-tornet här, vilket kostar 20 diamanter per event. Och då får man tillgång till den här platsen, vilket gör att du kan stå här uppe och kolla på matchen från en högre höjd, vilket ser bättre ut helt enkelt. Och här står det, du som hyrt detta tornet är jäkligt cool. Och här finns också relax, så man ska kunna sova i tornet. Okej, okay, så många av er har också undrat, hur ser det ut i Dannes torn? Så jag har ju varit där inne flera gånger, så jag har inte tänkt på det på något specifikt sätt, men det som är Dannes torn är faktiskt väldigt, väldigt simpelt. Så att det är inte något jättesvårt här. Jag hjälpte Danne med redstonen för detta, bara för att det är lite knasig redstone som ni kan se här. Det är faktiskt precis att den här redstonen ens får plats här. Men det här är den enda redstonen som är här. Så här uppe så har vi 3 stycken spakar. Den i mitten är för att öppna eller stänga båda dörrarna. Så vi kunde inte riktigt se det där, eller vi kan precis se det till och med. Att den öppnar dörren där och att den stänger dörrarna där. Så mitten stänger båda, och det är det den här knepiga kopplingen är till för att den powerar den här, vilket går åt båda hållen. Men däremot om du tar på den switchen till exempel, då powerar den bara ena dörren, och åt den switchen så powerar den bara andra dörren. Så den här powerar bara den dörren. Jag vet inte om jag hann ser det nu. Ja, där, så är det. Och den här powerar bara den dörren. Så att han kan öppna dörrarna för sig, och han kan öppna båda dörrarna samtidigt med switchen i mitten. Det är faktiskt det enda han har uppe, förutom en säng där. Så att det är inte jätteavancerad arena. Behövs inte mer avancerad än så här. Och sen då, här på baksidan, så har vi lite grejer, men det är det som är själva cliffhangern till nästa 90-avsnitt. Så jag tänker hålla på det där istället. Det är inte jättestor cliffhanger, och det är inte jätteviktigt för arenan heller. Så ja, jag behöver inte ens nämna det här, för att det är inte någonting som faktiskt påverkar arenan. Men låt oss säga att folk ska tävla nu. Och hela arenan uppe är fylld av personer som ska kolla. Då står det här: välkommen till Mulligan Fight Club. Åskådare, ta trappan upp till läktaren. Men gul deltagare går in dit, och lila deltagare går in dit. Så vi kan gå in i ett sånt där rum för att se. Där står det endast personal. Så här är gul deltagare. Tänk att jag ska ta och köra ett game, vilket jag har gjort, men jag tänker inte spoila hur det gick. Det kommer alldeles strax komma upp som ett nytt ekavsnitt. Då kan vi först se här att det finns mängder av förvaring som vi kan lägga av alla våra grejer i som vi har på oss. Vi har en säng så vi kan respawna. Vi har ett armor stand så vi kan lägga av vår armor vi har på oss just nu. Och här borta har vi 3 stycken game modes. Så om jag och till exempel Kraftan har bestämt oss för att fightas, så kan vi välja att ska vi köra Iron Knights, då går vi in här, väljer en setup och ett svärd. Eller om vi ska köra Legolas, så tar vi och hämtar pilbåge och armor här. Eller om vi ska köra Norrlands Extreme, så tar vi och hämtar armor härifrån. Och det är bara skinnjacka just det. Och alla de här armorsarna är faktiskt från kärnkraftverket, så det är återvunnet material. Vilket också är varför det ser ut som att det har blivit använt. Bara för att det är... Armor blir inte sämre när det används mer. Det bara dör efter en stund. Så att det gör ingenting om det redan är använt helt enkelt. Och här borta står det: ät er mätta med tillaga kyckling. Men det här kommer vi komma fram till i den här videon, om varför man inte borde äta kyckling. Och en ny teknologi som vi inte kommit in med på NTEQ än, men så kommer jag förmodligen göra det mer till en fair fight. Och sen då när vi är klara och är helt klara, så ställer vi oss här. Och här går man ut i arenan, och då kommer man se sin motståndare där borta helt enkelt. Och här står det: lägg din motståndare saker här. Och det är efter personen har dött helt enkelt, så ska man gå och lägga det här, vilket är helt fyllt, vilket är ganska sjukt. Det betyder att det är så många som har dött här. Så ser det ut. Och här kan man också ta och kolla på matchen. Det här lilla fönstret här representerar en monitor i så här omklädningsrummen, du vet, på arenor, där man kan se matchen under tiden man byter om typ. För att många arenor brukar ha det på det sättet, att de har en monitor i, ja, det behöver inte vara just omklädningsrummet, men oftast i omklädningsrummet så finns det också en sån. Kan vara i lobbyn, kan vara lite överallt i så här fotbollsarenor, då har man alltid en skärm. Så jag tyckte det var en cool idé att man kan se matchen från den här. Däremot blev det inte riktigt som jag tänkte mig, för att jag tänkte mig att folk skulle stå i kö för att fightas.
Vilket betyder att de andra som var härnäst skulle stå här och kolla på matchen. Men nu är det mer att de kan stå här och kolla på dem som hejar istället. Typ en sån grej. Och jag tror att jag har gått igenom majoriteten nu. Men låt oss säga att någon vinner. Och oj, gul vann. Och jag röstade på gul, ja. Det kan vi se här. Då betyder det att jag får ställa mig i en kö här. Då kommer Danne ta och ställa sig där. Och då står det här. Här får du ställa dig i vinnarkön om du har vunnit. Så man ställer sig i kö här helt enkelt. Och det står här, vänta på din tur här. Och så får man gå fram och så får man sitt pris, eller ja, sin vinst av Danne som står här helt enkelt. Och det är så praktiskt taget hela rundan går om. Och sen efter det så får Danne bestämma och ifall någon annan ska ta och köra. Och då går bettningen om och allting går om på nytt helt enkelt. Och om ni fortfarande undrar hur bettingsystemet fungerar, så ska jag ta och berätta det lite lättare än vad det stod i boken helt enkelt. Så här har vi tre stycken personer som ska ta betta på ett game. En bettar på gul, två stycken bettar på lila. Och här står det antal diamanter bettade. Det är hur många diamanter de har bettat på sina lag helt enkelt. Så gul har bettat 10 diamanter totalt på gul, eftersom det är bara en person som har bettat. Och person 2 och person 3 har bettat på lila, och de har bettat 20 tillsammans här då. Så 20 tillsammans de två. Vilket betyder att, låt oss säga att gul hade vunnit nu. Då hade gul tagit hem priset, eller tagit hem diamanterna från sin egna summa, men också de andras summa. Så hela potten hade han tagit hem, bara för han är den enda som bettar. Så han hade vunnit 30 diamanter ifall han hade vunnit för det här laget, ifall gul hade vunnit. Men låt oss säga att lila vinner istället. Så han fick inte de pengarna. Lila vann istället. Då blir det lite mer komplicerat, för att det är två stycken som har bettat. Vilket betyder att de kan inte bara ta hem potten. För om båda tar hem potten så blir det ju 20-20. Vilket är mer pengar än vad vi har. För att det vi faktiskt har är 30 i potten. Så helt enkelt, de kommer ju ta hem sina egna pengar. Men också dela på den gules pengar. Så de här två personerna kommer ta hem alla de här potterna. Men beroende på hur mycket de har bettat själva, så kommer de ta hem mer eller mindre av den gulas pengar. I detta fallet har båda bettat exakt samma. Vilket blir att de får dela 50-50 av det här helt enkelt. Vilket betyder att de får 15 stycken där man inte var. Det kan bli jävligt avancerat det här till slut, när folk bettar helt olika, typ 13 och 48 och såna här grejer. Och det är därför vi har ett program för det. Bara för att kunna kalkylera den här simpla grejen på ett avancerat sätt, om man säger så. Så här har vi ett lite mer ojämnt tal. Det är fortfarande ganska lätta siffror, bara för att det ska vara lätt för mig att bara rakt på sak kunna slänga ut mig svaret på det. Men helt enkelt, om person 1 vinner vid det här laget, då kommer han ta hem potten av alla tre. Det vet vi redan, det är 60. Men om han däremot inte vinner och lila vinner istället, och de här två ska dela på det, whoops, det är 10 och 20. Den här personen har bettat dubbelt så mer än vad den här personen har, vilket är lite av ett problem. Så för det första så får de här sina egna pengar tillbaka ifall de har vunnit, men de ska också dela på den här 30. Så helt enkelt, eftersom den här personen har bettat dubbelt så mer än vad den här har, då ska den få dubbelt så mer av 30 här borta. Och den lätta matten för detta vet jag redan, och det är ju att den här personen ska få 10 av detta, eftersom 20 av det är dubbelt så mycket. Det är praktiskt det enda. Så att det enda de här gör är att han får 40 istället, och den här personen får 20, och det tillsammans blir 60, vilket är potten som var här borta. Så helt enkelt, så är det går till. Så bettar man mer, då tjänar man mer av själva potten. Och nu kanske ni undrar varför vi är inne på Realmen. Och det har faktiskt en väldigt bra förklaring. Vi har märkt under de här två arena games som vi har kört två gånger, och jag har bara visat ett event än så länge. Så det nästa eventet kommer också komma inom kort på 90-avsnitten. För er som inte vet hur mat fungerar i Minecraft, så olika maträtter ger olika hunger, självklart. Olika maträtter ger också olika mycket hjärtan, och det ger liksom en dold... ett dolt value
som man inte kan se riktigt, som ligger och bara väntar. Så helt enkelt, bara för att visa detta, så vi ser om jag tar och förlorar lite hjärtan här. Så i det här scenariot håller vi på att ta hunger för att reparera vår mat. Och det kan vi bara göra om vi är bara en kycklingklubba bak. Så just nu kan vi inte generera mat, bara för att vi inte är på den sista klubban. Däremot har vi ätit typ kelp och kommer upp till den sista klubban där, då kommer den kunna generera en till hälsa helt enkelt. Så där genererar den ett halvt hjärta. Och sen genererar den halvt hjärta till. Och vi förlorar hungern igen. Och nu när vi är, nu när vi inte är på sista klubban, så kan vi inte generera mer hunger. Så vi måste ta och äta igen. Och så vidare tills vi kommer upp till rätt hunger. Men det som är grejen, det är att om jag äter direkt till rätt hunger just nu med kelp, så kommer jag kunna dö mycket lättare än vad jag gör med till exempel biff. Så nu har jag dragit upp hela min hunger och alla mina hjärtan, och jag är redo att möta livet praktiskt taget. Så nu har jag ätit kelp och det ser ut som att jag har fullt hunger och full hjärtan. Men om jag går på den här lite grann, så ser vi att den healar upp. Går vi en gång till, då ser ni att den inte healar upp. Och nu använder den våra hunger för att heala upp oss istället. Så går vi här igen, så kan vi se att vi förlorar den där. Och den försöker använda våran hunger för att heala upp oss. Men just nu har hungern gått ner för mycket, så vi kunde inte heala upp oss efter det. Så jag kunde gå på den här två gånger praktiskt taget, och kelp har redan börjat svika oss. Men om jag tar och äter en tillagad biff, så kommer vi få ett dolt värde som du inte kan se just nu. Men våran hunger och våran hälsa just nu är mycket bättre än vad det var med kelp. Bara för nu, om vi går på den här, där healar den oss. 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 Där healar den oss hur snabbt som helst. Där healar den oss. Okej, nu har den slutat heala oss. Men ni ser där hur mycket mer hälsa, eller hur mycket mer skada jag kunde ta och ändå heala mig själv med biff jämfört med till exempel kelp. Så det är ett problem med arenan. För det finns vissa arenamatcher som hade gått annorlunda ifall båda personerna åt samma mat. Och de som ätit biff har mycket, mycket högre chans att vinna arena gamesen bara på grund av att de ätit biff. Och sure, majoriteten av personerna åt biff i de här eventen. Men det var vissa matcher där det var folk som åt till exempel kyckling istället. Och kyckling har ganska mycket sämre dolda värden, om man säger så. Praktiskt taget så är det som att du har mer kycklingklubbor ut här, men du kan inte se dem. Så helt enkelt, jag har försökt komma på en plan för detta, och det här kanske är någonting som är intressant för er också om ni håller på att göra en arena till er egna survival server där ni inte har lust att resetta er hälsa genom att dö. För att man kan, det bästa sättet är faktiskt att bara dö och sen gå hela vägen till arenan. För går du förlorar du ingen hunger. Jag vet, jag trodde inte det heller själv i början. Men enligt Wikin och enligt min forskning så förlorar du ingen hunger överhuvudtaget av att gå. Det är bara sprint och hoppa och alla andra grejer som förlorar hunger. Inte gå överhuvudtaget, förlorar ingen hunger. Så man kan gå hela vägen tillbaka till arenan efter man har dött. Det resetta det perfekt, vilket är hur bra som helst. Eller så kan du bygga någonting i stil av en sån här maskin. Så låt oss säga att jag har ätit någonting random just nu. Och problemet är att jag har ingen aning vad mina dolda värden är på. Bästa sättet att veta vad de är på är, eller ja, det är att för det första ha låg hälsa och låg hunger. Det bästa sättet att veta det är bara för att ditt dolda värde kommer ta hela din hälsa ifall det existerar. Så om jag helt enkelt ställer mig här och jag kan förlora min hälsa och den healar inte tillbaks, då vet jag att det inte finns något dolt värde där helt enkelt. Och nu om jag tar och äter en biff, så kommer det vara problem, bara för att då kommer jag få dolda värden igen. Men det finns vissa grejer som har så dåliga värden att de praktiskt taget inte har några dolda värden. Så jag har kollat med lite olika mat här. Och kelp är faktiskt inte det sämsta. Utan tropisk fisk, tror det eller ej, är det enda måltiden. Rå tropisk fisk är den enda måltiden som har så pass låga värden som inte syns. Det vill säga saturation egentligen.
så att det inte gör stor skillnad alls efteråt. Så om jag äter den här fisken tills jag blir helt mätt och sen låter den hila mig och sen fortsätter äta den här fisken tills jag är helt hilad och helt mätt, då är jag redo för en fight, praktiskt taget. Och om båda personerna har gjort detta, då är det så pass lite låga, eller då är det så lite dolda värden. Då är det så lite dolda, då är det så lite dolda värden att ja, du kommer inte, du kanske healas ett halvt hjärta, men då lär båda göra det helt enkelt. Så just nu är jag redo för fight och jag kan gå hur mycket som helst under den här tiden. Det är inga problem alls. Jag kan gå överallt och inte förlora någon hälsa alls. Jag är redo för fight så länge jag inte springer. Men börjar jag springa, då kommer min hälsa eller min hunger ganska snabbt börja röra sig. Och ni såg att den redan börjat röra sig. Vilket betyder att den snabbt som fan tog skada. Där gick vi ner i hunger. Så helt enkelt, vi har nästan helt nullifierat att ja, maten helt enkelt. Eftersom vi vet att våran saturation inte är högre än vad som syns där. Eller inte mycket i alla fall, väldigt, väldigt lite. Så jag byggde en maskin här så jag försökte göra det här så lätt som möjligt. För att det tar ganska lång tid att få upp mat. Om jag äter en biff nu till exempel, så kommer det ta lång tid för mig att faktiskt kunna dra ner mitt liv genom att stå på en sån här. Så jag måste dra ner min hälsa en bit och sen efter det gå ifrån den och sen låta min mat drainas där helt enkelt. Och det kan ta lite tid och det, nu måste jag ta och äta min fisk istället och så försöka få upp hälsan igen efter det. Och just detta sättet tar inte jättelång tid, men jag försökte förbättra det. Och min förbättring var helt enkelt att om jag råkar äta en biff, så ska du gå in i en sån här maskin, klicka på en knapp och då kommer den automatiskt skicka ut en sån där till dig. Så att du hinner dö, så att du hinner få ner maten en bit. Så att du hinner hila dig själv och sen ska du börja äta den här fisken. Och ifall du inte vill orka, eller ifall du inte orkar vänta på det, så har du kvardröjande läktebrygd här som kan bara pang. Och där får jag upp min hälsa, men den gör ingenting för min måltid, så jag kan fortfarande äta den här tropiska fisken sista biten. Och om den här fortfarande vibrerar lite, ibland kan hungerbaren vibrera även ifall båda är fulla. Det betyder att den håller på att användas. Så helt enkelt, vänta lite stund så kommer en halv klubba försvinna igen. Och sen efter det ät, och då är du redo. När den har slutat vibrera, då är du redo för en fight helt enkelt. Och nu, om börjar springa, så kommer den börja draina alldeles strax där. Så jag tänkte ta och göra en liten test på detta också. Jag tänkte ta och kolla precis när jag förlorar min första kycklingklubba efter att ha börjat springa från den här maskinen och se hur lång tid det tar för mig att få upp den och ifall värdena är, ifall de är bra eller dåliga helt enkelt. Så där fick ni några exempel på hur snabbt maten drainas efter när jag börjar springa efter att ha ätit en tropisk fisk. Och det är den som har minst dolda värden i hela spelet. Men bara för att ge ett exempel på hur mycket övertag man kan ha med biffen istället för tropisk fisk till exempel. Och nu har jag käkat en biff och nu kör vi igen. Jag tror jag kan springa ett ganska bra tag med detta. Så att... Och som sagt också, om man tar skada så hjälper detta också. Så det är inte bara att liksom springa som gör att du slipper att slösa din hunger. Det är faktiskt det minsta problemet, att man kan springa längre. Det största problemet är att man healar snabbare. Alltså, det är så sjukt länge man kan springa nu. Jag hann springa in i en byggnad hur långt ifrån som helst innan jag hann ta slut på en halv kycklingklubba. Jag kan springhoppa hela vägen tillbaka säkert utan att förlora en enda klubba. Åh, nu börjar de röra sig. Så snart har vi faktiskt börjat förlora en klubba. Åh, kom vi in tillbaka.
Nej, där! Okej, okay, så han går hela vägen dit bort och springhoppa hela vägen tillbaka. Alltså ni kan förstå hur jävla stor skillnad det är mellan de här två maträtterna. Så helt enkelt en sak att tänka på i survival är, tänk på vad ni äter. Det har en jävla stor skillnad på gameplayet. På just 90GQ och just våran fighting arena så vill vi inte att folk ska behöva lära sig all science bakom hur maten fungerar. Så helt enkelt, vi vill göra det så jämnt för alla och det är därför vi vill köra med tropisk fisk och allt det här istället. Men på eran server kanske det är mer dedikerade snubbar som verkligen tänker på sin kost. I så fall, absolut, ni kan ju fortfarande ha kvar det här. Det är bara det att det gäller att ha lite förberedning för att använda det. Men då kan man också planera sin match efter vad man äter. Jag vill helst att det som sker i arenan ska ske bara i arenan och inte innan arenan, till exempel på vad man har ätit. Men det var i alla fall en snabb koll på hela arenan, eller snabb, den var faktiskt inte snabb överhuvudtaget, den var ganska lång. Men jag hoppas ni har fått svar på era frågor. Jag har fått jävligt mycket frågor om hur det fungerar, så nu drar jag det mer i detalj. Och också den här teknologin i slutändan nu, som inte är jätteavancerad, det är bokstavligen bara en timer och en piston som puttar ut en sån här och sen bara massa kvadrar och läkebrygd här. Men ja, jag hoppas ni har fått svar på era frågor i alla fall. Så hörs vi i nästa 90 EK-avsnitt. Ha det så bra och hej då.